på att nosa här nyss också. Ja. Jag håller på i 5 minuter. Ja, mycket lina, gubben. Vad är detta för monster? Han drar i båten. Du blir trött snart. Ja, jag tycker det. Där ser jag. Nej, jag har inte sett. Det här var stor, tror jag. Ja, det är. Det är som man drar i alla fall. Ja. Så jävla stark, vet du. Mm-hmm. Och uthållig. Ja. Fantastiskt. Fantastiskt djur. Nu kan jag vara beredd att se här. Här är han. Ser du där? Nej, han är inte se. Men du har sett att det är en gädda, eller? Det måste vara en gädda. Tyckte jag såg. Kanske en haj. Mm. Troligtvis är en haj. Så har vi fått en haj i faxärmen. Mm. En av de få faktiskt. Ja, den ser fet ut liksom. Den ser inte så lång ut, mer tjock. Jag tänkte på om det är en kämparöring. Ja. Ja, det är en jädda. Ja, titta. Ja, fin. Ja, nu är han jättetrött. Säg hej till publiken. You're on TV. You're on TV, bitch. Varken hov eller huggkrok. Nej, spännande. Spännande läge på en sån här bäst också. Det är ju som ingenting man bara lurar upp i båten. Nej. Jag vet, det enda är om jag ska mörda han på plats. Jag har en kniv. Men innan jag har hunnit mörda han där, vet du. Hur fan ska man få upp den här? Har du någon lösning? Oops. Han verkar vara bra. Jävla trött i alla fall. Ja, det är om vi sticker han den här. Vänta, Emma.